Här träffas ett ryskt militärfartyg av en ukrainsk sjödrönare. Flera sådana här filmer har spridits av Ukraina det senaste året och den här är från bara några dagar sedan utanför Krim. Nu har det ukrainska försvaret släppt en film på en ny uppdaterad variant av deras Sea Baby som den kallas. Це дрон з новими покращеними, значно покращеними морхідними властивостями і спроможностями, які точно зможе доставити корисне навантаження понад тонну на дистанцію понад 1100 кілометрів. De vill inte avslöja alla detaljer, men förutom att den kan styras från långt håll kan den här drönaren också bära flera olika sorters vapen. De tidigare har i huvudsak burit på sprängmedel. Att använda sjödrönare är enligt det ukrainska försvaret väldigt effektivt. Man har tack vare detta lyckats hålla den ryska militären på avstånd från kusten så att landets viktiga sädesexport har kunnat upprätthållas.